Hey, Ian. Der nik ogryam jak z kogo ja nam ekonomii. O. Oh. Jo. Kam kwa do lesser in te ekonomii, men kam kwa do ten kerat non sort ekonomii course Per hög skolan sen. Eller om du läser eh, på gymnasiet så so kan du gå på handels eller så. So, så so, ekonomi är ju en väldigt intressant eh, uh, del matematik också. När vi pratar om ekonomi så pratar vi om kapital. Eller lån heter det inte lön. Lån. Kapital är om jag är rik till exempel och ger jag pengar till eller inte. Lånar ut jag pengar till bankerna, det är bankerna som betalar mig. Genom vad vi kallas för ränta. Okay. Lån är om jag är som nu, jag är fattig, jag har inte råd att köpa hus. Då vad jag ska göra, jag ska låna pengar från banken. Och då betalar jag ränta på den lånet till banken. Och då förut som, som det här som heter hel, hela, innan och den här kallas vi för delen innan och sen vi kallas för räntesatsen. Då kallas vi för eh, andelen innan. Och vi pratade också om varför är det är viktigt så att du fattar det här som repetition. Eh, vi kallade, frågade också eller vi lärde oss också i procent eh, kapitlet om förändringsfaktor. Vad är förändringsfaktor igen? Det är när du dividerar det nya värdet med det gamla värdet. Som jag vill räkna förändringsfaktor så dividerar jag det nya värde med det gamla värde. Vill jag räkna nya värde så multiplicerar jag förändringsfaktor med det gamla värde. Vill jag ha gamla värde så dividerar jag förändringsfaktor med det gamla värde. så Till exempel, vissa kallas den här som är x och det här är eh, ny värde. Och det är gamla värde så blir det så här. Gamla värde multiplicerat med X Eller lika med nya värde. Eller, och det genom det så kan vi kan vi lösa alla uppgifter redan. Ska vi prova Okej, okay. då tar vi det. Okej, okay. ett kapital växer med 5 till 6400 kronor, Hur stort var kapitalet från början? Så det här är till, så det här är vårt nya värde. Det här är vår räntesats, det är inte förändringsfaktor, vi måste leta efter förändringsfaktor. Och sen från början, vi behöver gamla värde. Okay? Vi måste räkna gamla värde. Vi kallas för X. Gamla värde kallar vi för X just nu. So, förändringsfaktor nu, vad är förändringsfaktor? Vi har 100% från början. Addera med 5%, den växer 5% så har vi 105% I decimal, det är 1,05. Så so, För att räkna gammalt värde så har vi X multiplicerat med 1,05 eller lika med det nya värdet är ju 6400. Så dividerar båda led med 1,05. Då får vi x är lika med 6400 dividerat med 1,05. Så får vi 6095, ungefär. 6095 kronor från början. Okej, okay. vi tar det nästa exempel här. Vilken är den årliga räntesatsen då 8 kronor växer till 9000 kronor på två år. Så det betyder vi har förändringsfaktor är X. Det vet vi inte det. Men vi har från det är vårt värde det, var det är vårt nya värde. Men så är att det två år, det betyder X gånger X. Upprepande förändringar som vi har haft innan. Så har vi 8000 multiplicerat med X upphöjt till 2 är lika med eh, Egentligen det är det fel att skriva X gånger X där. Jag skriver bara X upphöjt till 2 här. Den där 2,1 betyder att jag har två år. Okay. Första år och sen andra år jag är lika med 9000. Då dividerar vi med 8000. Så har vi den här 1, så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9 åttondelar. Där vi rutan ur till båda och vi är inte intresserad på negativ värde just nu. Så har vi root and er. Niodevideramet 8. Så fick jag comma 06 06. Så comma 6 nej, 0 06 06. Är det? Så det här är mean for så hur många procent är det årliga? Så har vi 106,06 Det är procent vi pratar om nu. Så har vi 6,06% procent. Ungefär 6,1% eller bara 6%. Procent. Okay? Det beror på hur noga man är. Nästa. En aktie minskar i värde med 8 till 780 kronor, Vilket var aktiens värde före minskningen. Så har vi gammalt värde, vi vet inte, så har vi X multiplicerad eh, förändringsfaktor. Vi har 100 så med 8 Det är 92 eller och Förändringsfaktor är 0, 92, så 0,92 är lika med 780 kronor. Och jag behöver inte skriva 780. Och då dividerar vi båda led med 0,92. 0,92 så får vi x är lika med 780 dividerat med 0,92. Så har vi 847,8 847,8 är ungefär 848 kr. Okej okay, vi fortsätter. Här är det. Karim vinner 100 000 kr och placerar sina pengar så här. 60 av vinsten sätter han in på ett konto med 5% årlig ränta och resten investeras i aktier. Efter två år är Karims investeringar värda 100 kronor. Med hur många procent har aktiernas värde minskat? Så Om vi tänker på, på 60 av 100 så är det 100 000 multiplicerat med 0,6 då har vi 60 000 kronor. Och då... Två år är det så har vi 60 000 multiplicerat med 1,05 Det är vår förändringsfaktor där det, det är årlig ränta till 2 Därför det är två år. Vi pratar om två år här. Så har vi 60 000 multiplicerat med 1,05 Uppskjut till 2 så med den här 60% så har 66150 kronor. Och den som han har lagt den till aktier är ju 40 000. Så 40 000 40 000 Multiplicerar med någonting blev Skillnaden mellan 100 000 och 66 150 så är vi 0, 5, 8, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 50. Så vi ska titta hur, hur, hur mycket har den ändrat. Så är vi där med 40 000. Här har vi x är lika med. Då har vi 33850 dividerat med 40 000. Tittar på förändringsfaktor. Då är det 0, 0, 8, 4, 6, 2, 2, 5. eller 0, det betyder att den har minskat i två år 15% Det är ganska mycket. Men åtminstone han förlorade ingenting. Mm. Så om ekonomi, det är i sidan 170 till 171 3201 till 3207 Och vi ses till nästa genomgång. I just it, bro. Hey, though.